med bärkös. Skit i det. Fan. Tjena, vad gör ni grabbar? Jag sitter upp hela natten eller? Fy fan, tar det nu tror du? Fy fan. Ja, jag kommer in om en stund här igen. Jag ska åka iväg och lite ärende. Ja, vi hörs snart då. Hej. Ulpa, far to the west. Du tar det på pandan, helt utan bläst. Ramsiga tjatar om sitt jobb och sin skrot. Jag hyr en klimat som plockar upp alla snor. Från när jag springer 4 squares utan liv. Han faller ihop alla like musik. Whitney och Goblin ser man aldrig på stan. För det enda de gör är att bråka på dagen. Hoppat upp 19 gånger idag. Han röker en stripp så han är ändå glad. Hey! Lackar, det dör i ett krig. Gärre som lider utan taktik. Utanför GP, där står vi på rad. Med torpa i fronten, blomster längst bak. SD på ett druid. Med en ny rödlök sluckar det bredvid. Lackar, dör i ett krig. Gärre som lider utan taktik. Utanför GP, där står vi på rad. Med torpa i fronten och blomster längst bak. SD på ett druid. Med en ny rödlök sluckar det bredvid. Bejban, saltet! Saltet, baby. Ge mig en vecka så ska ni få se. Om jag är tillbaka, vilken succé! Grabbar, jag har en idé om vi lyssnar. Jag vill inte tycka något liksom, men jag tänkte på många med min sativa och typ indika. Ja, och typ Amerikan han levde lite. Tänkte att du när det kommer 400 människor tror det tar något. Ja, och så vill jag ha ett annat team som typ bara springer runt och laddar lite. Typ jag och pandan. Ja, torpa, bejban och kanske krydda den kommer upp lite. Och bara tar dem i ryggen för att ta något. Lackar, idag är ett krig. Gärre som lider utan taktik. Utanför DP står vi på rad. Torpa i fronten och blomster längst bak. SD på en 10 druid. Med en